Ja, nu ska jag rita hem till you ett little letters brev för att tala om hur very well jag mår. Men det är rätt länge sen you see som jag med pennan skrev, så jag hoppas att du understand, förstår. Många dagar har varit flytt sen dess jag får från Swedens län, men jag lover dig nu, my little friend. Och fastän du mig bedrog och skämde ut dig med en namn, ska jag älska dig intill my bitter end. Jag är frisk och kry till hälsan och jag har ett ganska bra, utan skryt är jag already ganska rik. För jag tjänar ganska very much med dollar varje dag upp på Varner Johnsons factory-fabrik. Det var sorgligt som jag hörde att din festman gick to hell och att han blev killad ut av en pistol. För han kom i bråk med dig, Gus, när han gick i land en kväll. Ja, så går det till i staden Liverpool. Därför tänkte jag som så att när det gamla nu är glömt, att jag skulle ta och fråga dig och be att du tog och reste hit för det drömmen som jag drömt, och förresten kan du ta din unge med. Men nu slutar jag och hoppas att du tar och skriver hit fortast möjligt, och adressen min den är Mr. Charles P. Anderson, 604 B Main Street, Person City, Indiana, USA.